Det är bra att du ser fem plan, Pia-flicka. Jag ser bara ett flygplan. Det är därför att det står ett väldigt tjockt flygplan i vägen. Jag ser en massa gamla flygplan framför mig. Och ett stort träd. Ah, ljudet av frihet. Skatteåterbäring. Så nu har du laddat in mycket idag. Jesus. Nya bilder. Det är lite mer än normalt på fältet idag. Punkterna är ju inte målpunkter idag, utan de är ju bara brytpunkter. Vi ska spana efter mål emellan, va? Om jag har förstått rätt. Brytpunkterna ligger på vägen där de kör, men de kommer inte vara där när vi är kvar. Nej, så jag menar inte så. De är utgångspunkter för vidare spaning. Ja. Mm. Så att... Men det är inte värt att flyga från 2 till 3 i hopp om att se målet, för ni kommer inte se målet mellan 2 och 3, utan man måste följa vägen då företrädesvis mot målområdet då. Ja, men jag menar det finns ingen poäng att sätta dem som M2, M3 menar jag, utan de är vanliga brytpunkter. Ni kan sätta dem som en spaningsruta i vindruta mål om ni vill, men jag vet inte om den funktionen fungerar. Jag vet inte, ja det gör den väl säkert, men jag har inte läst in mig på den. Inte jag heller faktiskt. I plead ignorance. Så jag skulle faktiskt rekommendera att vi helt enkelt spanar samlat den början, och sen så målfördelar vi allt efter behov också. Det kan ju vara så att det kan löna sig att rikta all vår eldkraft mot en konvoj, sticka hem, ladda om och sen gå på nästa. Mm. Okej. Okay. Dykplan ovanför oss. E3 och 2 MIG. De 2 MIG-planen kommer stanna med E3 och eskortera den. Så. Men Shure, är du klar för att taxa? Inga lufttankningsflygplan. Vi brukar inte behöva dem. Vision brukar ju glidflyga hem till basen. Jag tror att det var före majoriteten av... Eller det var före Skippy och Puffins tid. Men under Operation Black Bear så hade Vision i princip tom tank. Han lyckades ta sig hem, och det roligaste var när du tog fel på flygplats och insåg att du låg för högt upp. Så jag liksom bara, men du ligger ju rätt till för nästa flygplats! Ja, då. Och landade någonstans med någon procent bränsle kvar. Ah, ja. Det är ju Puffin som är Mr... Mr. Fuel. Inte sen vi bytte flygplan i alla fall. Fyra redo att flyga. Ett taxa. Femman är redo för att taxa. Ja, då väntar vi bara på Airfix. För uppdraget landar... Nej, jag väntar på att höra från Vision. Nej, jag är klar. Då så. Alla rapporterade in lite väldigt snabbt där bara. Dålig radiovana här. Vet alla hur man använder F10-menyn för övrigt? Vad? Kartan? Nej. Om ni går in på radiokanalen, radioknappen, så ser ni att under F10 så finns det Other. Skulle ni vilja begära in förstärkningar av den ena skälet eller det andra, så är det den kanalen ni använder. Vi har ju kanoner nu. Vad kan gå fel? Precis. Jag vill bara poängtera att begära in förstärkningar
är ett alternativ och se till att alla vet hur man gör det. Du uppfattat. Börjar det vägna då? Wängna? Ja, vädret här nere i Hormuz är lite blandat så här års. Lokala regnskurar från småmoln är faktiskt ett unikt lokalt väderfenomen som meteorologerna inte riktigt har lyckats förklara tillfredsställande, men man tror att det har någonting att göra med salthalten i havet. Okej. Den lokala folktraditionen kallar det himlens tårar, vilket inte är så där jätteoriginellt. Mm. Vi kallar det Wang. Wang, no, I'm not sure. Det intressanta är att just regnstyrkan, trots de små målen, kan faktiskt vara rätt hårda beroende på blåst också. Så ibland så kan det bokstavligen regna från klar himmel. Det är det. Har någon tagit QFE på målområdet? Jag tror 974 på det. Två olika målområden bör ju kanske också tilläggas och kommer inte vara exakt där, men 974 på det första, 967 på den andra, lite nybord, jag får se kolla en gång till så jag inte ljuger förra. 967,5 på den andra. Nu stannar vi här lite kort. 97, det är igen, 967. 967,5 på målområde 2, 974 på målområde 1. Om jag tittar rätt. Enfield 2-2, hold position. 965 bekräftat. Enfield 2-2, hold position. Ja, det blir alla tiders då. Enfield 2-2. Var det lysande det? Mhm. Nej, man är klar in i minsta detalj. Enfield 2-2, hold position. Rapporterar när ni är klara. Fyra redo. Välkommen, välkommen. Femma redo. Tvåan redo. Enfield 2-2, hold position. Enfield 2-2, hold position. Bryter vi höger eller vänster efter start? Enfield 2-2, hold position. Trean är du red? Trean redo, hör du inte mig idag? Nej. De missar alla mina rutor. Enfield 2-2, hold position. Jag är redo. Jag startar på zone 2 då. Enfield 2-2, hold position. Enfield 2-2, hold position. Shooter rullar. Vi startar precis nu, jag kan tyvärr inte. Jag bara sätter på autopiloten då. Planet startar sig själv. Och sen får du ett call sign, drone. Ställ upp. Whoops. Oh fuck. Vad gjorde det nu då? Ingenting har ju hänt, men det är wake turbulence och vanlig turbulence som samt en väldigt hög angle of attack som tillsammans inte är den roligaste kombinationen att hantera. Jag tar zon 3, liknar ingenting. Ja, jag tror också det är därför jag startar på zon 2 så att ni har möjlighet att komma ikapp. Alltså jag behöver få ner min angle of attack så... Jag tror att vi inte ska flyga speciellt långt idag bara. Då, nu går jag ner på zon 2 igen. Alltså zon 1. Jag går ner på maxmil. Jag kommer att overtaka dig när som helst. Ja, för så är det när vi flyger formation är ju att... Alltså, ni använder det gaspådrag ni behöver för att hänga. Kan ni inte hänga på, då säger ni till och rapporterar. Istället för att liksom bara sitta och se oss försvinna i fjärran. Det är taget. Och rapporterar jag ut vilken zon jag har och sådär så är det bara för generell information så att säga. Oh, där kom någon väldigt fort. Oh, shit, shit, ja, precis. Speedbird! Speedbird! Sorry. Vem var det? Det är jag, Puffin. Ja, Puffin har precis dykt ut. Puffin har dykt ut från en klippa, ser jag. Ungefär så.
se om vi ser er också. Vi borde ligga rakt framför dig nu, så det är... Ja, precis. Jag spanar här allt vad jag kan. Shooter verkar gå ner i höjd lite grann. Där ser jag. Nu ser jag i alla fall en köra. Ja, tre. Ja, men jag har ett helt koppel här. Jag ligger... Gott, jag ligger i klockan 7. Jag ökar farten något för att det inte går i fullständig... Okänd radar. Men de måste börja säga bränsleflöde istället. Det är många som använder det istället. Det är nästan... Okej, okay, Shuro passerar B1 och går mot B2. Det blir en vänstersväng. Ja, uppfattat. Taget. Långsam vänstersväng. Vi vill inte passera in över det aktiva stridsområdet. Det finns massor av luftvärn där. Fast jag menar, gasreglageläget är ju inte egentligen helt relevant. För att jag menar, vi som ligger i kö här, vi måste jobba med gas. Ja, nej, inte alla gånger. Men jag tänkte om man är nära varandra kan man ju säga att man ligger på typ 1900 i, eller vad det visar. Har vi svält på er alla fyra? Ligger i kön. Oj, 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 nu är det någon som... Ja, det är enorma. Är det här friendlies eller? Jag vet inte, jag har inte hört radarsignalen förut. Shuro har visuellt på två okända flygplan vår klockan 1. Ser alla dem? De är lite in över land. Har inte visuellt på dem. Klockan 10:11 har jag tre plan tror jag. Högt eller lågt? Lågt. Lågt. Jag ser bränder. Jag ser också bränderna. Flygplanen är ungefär till vänster om bergen, yeah, ovanför bränderna. Men så, vi struntar i dem såvida vi inte behöver ta hand om dem i självförsvar. Såvida det inte finns några protester på den punkten. Följer med in här. Yes. Ja, ligger vi på hastighet nu ungefär? 0,49. 560 ungefär. Okej. Okay, jag ökar farten lite då. Jag inte ligger i fullständig halvstol. Ja, 550 ekon. Byggen. Farten ökas till strax över 0,5. Jag tror inte de där planen är någonting vi behöver oroa oss för de verkar inte vara på väg hitåt i alla fall. Påbörja avspaning på kustvägen här framme efter första målet. Målet benämns södra konvojen. Södra konvojen kvitterat. Kvitterat. Vi ligger inte så långt ifrån utpunkten och vi är lite försenade. Då de kan ha tagit sig relativt långt. Är alla med? Ja då. Japp. Jag har råkat köra för lite snabbare ner bara. Jag har uppfattat. Ligger ner på 600 nu ungefär. Det borde inte vara något problem. Ja, jag har 600 också. Tror du har visuellt på kustvägen? Puffen kvitterar det. Målet på den här vägen borde vara lastbilar, men de lär vara lätta att se i alla fall med tanke på att de fortfarande borde befinna sig i militärkolonn. Och de lär på väg österut, eller hur? De är på väg mot oss, so to speak. Ja, precis.
För att använda den enklaste terminologin. Hafen är visuellt på en konvoj. Min klockan 11. Ja, skip i kvarterar, se oss konvojen. Bortanför den där lilla byn. Kan inte säga exakt. Yes, jag ser den. Det finns en radiomast och sen till vänster om byn med radiomast. Korrekt. Uppfattat bra. Radiomasten siktar med sig ingen konvoj. Åtminstone 1, 2, 3, 4. Ja, där, nu. 20 fordon. 20 ja, fordon. Konvoj i sikte, det där är mycket att skjuta på. Uppfattat. Ja, vem inleder? Jag följer med, follow the leader. Okej, bryt och anfall. Jag föreslår att vi tar den här konvojen samlat. Och så att vi plockar en av konvojerna i taget. Och sen så får vi se vad vi gör när vi är Winchester, om det finns någonting kvar. Jag kommer att gå in... Då bryt för individuella anfall, rapportera in era anfall också. Så att vi inte anfaller... mot varandra. Riktningarna kommer främst vara från och mot havet. Så att ni kan rapportera in på den stunden. The shooter går till max mil och kommer gå in för robot 05 från havet. Ja, jag går in för anfall. Någon fortsätter rakt fram. Jag går in för robotanfall. Från havet. Fin kommer runt samma sak. Tjurröstningen av julgransbelysningen, den är inte riktigt nödvändig just nu. Typ ett mål förstört med den där jättebomben. Ah, ja. Det är ändå rätt okej, okay, därför att förhoppningsvis så kommer nu målet att försöka sprida ut sig. Det är inte negativt. Visuellt på det som det är utspritt där. Ett mål brinner. Puffen går in makan. Från havet. Det kvitterar att de har spritt ut sig. Tjur på vägen. Ah, fan också. Det där var inte rätt vapen. Shooter har robot på väg in, går mot vänster del av konvojen. Osäkra. Träff på vägen, men ingen salami. Vision går in för robotanfall igen. Skippy går in för robotanfall från havet. Jag går från land. Siktar på högra delen av konvojen. Snygga träffar med akan där. Puffin bryter ut in över land, svänger ut över havet igen, höger. Snygg robotträff. Hur kommer runt för robotanfall från havet? Skippy missar. Vänder runt vänster. Jag tror termen är flyganfall i Afrikan. Men jag är inte säker. I den mån någonting 37 gör kan klassas som ett flyganfall och inte bara... barnstorming. Massiv mobbing av undergivet mål. Akan poddar redo. Tror du kommer in från havet? Går in från havet. Skipper in havet. Längs med vägen. Akan. Robot i luften. Fått S i dunk. Ja, nu. Min andra robot gick åt helvete. Tror du slår över ett lakan, kapsel? Puffin kommer in från havet, över byn mot målet med akan.
nu. Mycket som brinner där nere. Kvitterat verkar i målet. Tre, en explosion till. Tre stycken bränder där nere. Fyra bränder. CP går in nu. Räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken fordon kvar. Puffin på väg in. Jag fick komma in från söder. Ut mot havet. Anfaller norr-sydlig riktning mot östra delen. Sen går in från... Kliver kommer in från havet Akan. FX på väg ut. Går längst med vägen. Puffin slår över till robot 05. Ah, miss. Nu kommer ni nästan krocka där, två av er. Yes. Jävlar. Ja, alltså. Jag gjorde undanmanöver, men det behövdes inte. Men, nej, jag var högre, det var lugnt. Yes. Jag var, jag... Kan vi komma in med robot från havet? Skulle vi inte gå in från havet? Man rapporterar in vart ifrån man går, vart man går in. Så... Havet eller land. Så att man kan in... skylla på den andra sen när man kör ihop. Puffin kommer in från land här med robot 05. Skippy kommer in från havet med robot 05. Nu ska vi se här om det här går bra. Eld. Robot i luften. Wow. Går nog högt dessvärre. Ja, den gör nog det. Ja, nej, ändå hyfsad. Ja. Vision från havet, Akan-podd. Shooter kommer in längst med vägen, Akan-podd. Snyggt träff. Skippy gör träff. Vänder ut. Är det någon som kommer in från havet just nu? Eller? Jag kommer från havet. Då väntar jag med anfallet tills du är klar. Varför är ni på väg ut över havet? Wow! Fördelen med att ligga i en av racetrack orbit är ju att man hamnar i liksom en sån turordning. Mm. När alla ska komma in från alla håll samtidigt så, så blir det ju... Men vad är utmaningen i det? Airfix kommer in från havet. Shooter anfaller längs med vägen. Man måste kompensera för vinden, märkt. Det var inget bra. Shooter ligger lågt och på väg ut. Puffin svänger över havet. Anfall om 30. Kippy vänder runt. Mina skott, de blåste helt åt sidan alltså. Kippy kommer in från havet just nu. Puffin kommer in från havet. Robot 05. Akan. Akan på skriv. Vision kommer in från havet. Robot i luften. Jag tror att jag kommer in på en för dålig vinkel här alltså. Robot missade. Robot träffade vägen. Lastbil satt i brand på väg ut. Puffin går ut vänster över havet. Jag Winchester på robotar. Går över till Akan. Vi iterar. Är någon som har Winchester på allt? Jag fick på väg in från söder till norr. Tror du det ligger i racetrack så länge? Ja, jag fick en träff mitt ansvar i alla fall. Jag räknade fyra stycken lastbilar på min sista, som var fortfarande var vid liv, på min sista attack. Skipper går in längs med vägen norrifrån. Jag går in längs med vägen. Eller vänta, jag avbryter så får ni gå först. Puffin är på väg ut över havet.
avvakta lite i svängen där. Rifle är väl om man avfyrar Mavericks. Jag vet inte om man säger rifle när man avfyrar robot 05. Antagligen inte med tanke på att NATO aldrig haft den. Men vad säger man när man skjuter en bullpup? Det vet jag faktiskt inte. Jag vet inte om den omfattas av rifle eller inte. Shooter kommer in från havet, Akan. Jag har hängt på Skippy. Eller rätt sagt, jag vet exakt vad NATO säger när de skjuter en bollpapp. Fan också. Shit, bombigt. Puffen är på vägen från havet. Ska vi gå och ladda om hemma eller finns det baser att ladda om på? Det är bara hemmabasen som gäller för omladdning idag. Okej. Okay. Airfix kommer in. Norr, från söder mot norr. En lastbil utslagen på väg ut. En lastbil kvar ser ut som. Tre får jag det till. Det finns två stycken oskadade. Ja, där slår någon ut den som... Ah, okej. Okay. Yes, det finns två kvar till... Om man räknar från havet... från havet mot byn. Då är de mot byn till två stycken parkerade väldigt nära tre stycken som redan brinner. Om ni tänker att de tre som brinner det finns på ovansidan av vägen, det vill säga mot land. Synd där, och de finns vid en liten triangelformation av brinnande fordon. Och den ena ligger under vänster hörn. Den andra ligger i mitten. Jag går mot mot höger fordon. De rör på sig. Lastbil satt i brand. En kvar. Han rör på sig mot vägen. Två lastbilar rör sig mot vägen. Taget. Är det någon pilot som har Winchester på allt? Jag. Då är du ansvarig för att spana efter eventuella lufthot. Det har vi varit väldigt dåliga på att göra, inser jag. Så du får helt enkelt spana efter lufthot. Jag går in längst med vägen från havet mot sista lastbilen. Går in från söder mot norr. Vill du att jag avbryter? På. Jag är typ så här en kilometer från. Jag ser dig skjuta. Det... Nej! Skit. Var bara precis. Jag är Winchester. Puffen in över land. Shooter i Winchester missade sista. Skriper komma in från havet. Sikta på att stoppa på vägen. Shooter har nog en omgång granater till. Maximalt. Men sen är också Winchester. Jag skulle i alla fall säga att vi satt den här infanterikompaniet ur spel. Det känns inte riktigt som de kommer att hinna dit i tid för att stoppa stridsvagnarna i alla fall. Eller vad säger ni? Ja, det såg rätt utslaget ut. Nej, skip i Winchester. Okej, alla återvänder hem efter eget huvud när ni är Winchester som... Återformerar vi på hemmabasen. Puffin har en vän. Var det inte lufthot här då? Lufthotet kan negligeras genom att man tar sig in mot luftvärnet som finns vid hemmabasen. Så det börjar strax efter pansarslaget där framme. Lufthotet vet jag faktiskt ingenting om hur det ser ut just nu. Jag har inte fått någonting från AWACS. Inget verkar nära än i alla fall. Jag ligger i alla fall, jag ligger i patrullbana i alla fall så. Jag slog ut den sista, eller en lastbil kvar, men det ser ut som att det är en lastbil kvar på vägen. Någon lågt på vattnet på väg hem, men precis passerar in mot land precis nu. Det skippar jag. Okej, jag försöker komma ikapp det så kan vi i alla fall hålla sällskap. Ska jag kalla in P-51 så får de avsluta jobbet då?
Gör det. Det låter jättebra. Är det någon som minns om man bläddrade i knäbrocket på ryggen? Alt K, va? Alt K, tack. Jag är inte helt säker. Right. Nej, det var inte säker. Det kan vara jag som har ställt in mina egna inställningar. Jag ser två plan rakt fram. Jag följer på er, helt enkelt. Jag ser ett plan rakt fram. Jag tror att det är shooter. Jag följer dig. Jag gör en roll. Ja, det är shooter. Jag har dig lågt. Bra, men då kan vi köra en trail på vägen hem då. Verkar som Puffin fick en lastbil där också. Så. Ja, den sista tog. Vi får se hur mycket det finns kvar åt P-51 att hantera sig. Shooter ställer in L-mål, men det är bara att följa kusten så kommer ni hem till slut. Next page. L-mål, L1, precis. ...650 km/h ungefär, men jag är... Jag är inte på final. En mil ut. Man ligger jag där då är det inga problem. Där kom... Vilken fin liten serie flygplan vi är. Han landar på taxibanan. Måste... Jag vill inte se några eldklot i backspegeln då. Jag vill inte se några eldklot framför mig. Enligt den här så ligger jag sist i kön, men fortfarande väldigt snabbt, så jag ska försöka sakta in lite. Sakta in för mig betyder väl att hitta en landningsplats på något hustak någonstans. Eller i öknen. Kan vi inte jag har prövat skinsen. Öknen, vad sa du? Jag kan inte uppdatera skinsen med en sån här how's my flying call. Då får ni snacka med Erik. Jag har redan använt mina högst begränsade... Alltså, saken är den att ändra på skinsen, det är egentligen inte så illa. Det är bara det att när man ska ändra på Viggens skinsen, då måste man öppna en Photoshop-fil som innehåller typ 3 olika lager. 4 om man har ökenskinnet. 3 olika lager? Det är inget att göra en sväng till. Alltså, vi snackar om 3... Okej, 3 subfolders med ett lager. En per färg. Och till och med min dator har problem att öppna den skiten. Jag lägger mig på vänstersidan här. Shooter har lite halvproblem med att försöka landa i just nu. Så Shooter, det blåser någonting förfärligt. Sa jag. Det går ju bra med gäst på havet. Jag rullar ut här så... Du blåser ut som en servett. Skippy av banan. Shooter landar. Shooter har landat. Reverserar. Efter att reversaten är igång, till skillnad från förra gången. Woho! Du bara smitter förbi. Shooter taxar. Och är av banan. Jag tror jag svängde för brant. Ta det lugnt, så länge du inte kraschar så är allt väl. Nej, precis. Och även om du kraschar så står det bara ett nytt plan och väntar på dig. Ja, men det ska vi inte göra. Så kul ska vi inte ha. Jag uppfattar att vi ska inte ha så kul. Ja, det har jag gjort tillräckligt många gånger. Jag tror min siktlinjesindikator har... Jag tror jag får göra två delar av det här. Jag kommer helt enkelt bara sitta och redigera den. Klippa bort dödköttet och gnabbet. Så får man bra längd på det. Får inte Erik vara med? Nej. Vi går Sovjetunionen på honom.
Vi ersätter honom med ett armbandsur. Klippa bort honom så fort han pratar eller nämns, bara ett pip liksom. Så fort han pratar så hör alla kamrat Stalins ärade stämma istället. Det fanns faktiskt en mod för det. Inte kamrat Stalin visserligen, för den hade antagligen tagits bort. Nu är det taskiga, tycker jag. Sure, tack, så här. Så bra. Jäkla tracka. Jag har ju fullständigt barat ur här också nu, men det är förbud. Nej, men det finns faktiskt en mod till JF-17 som ersätter damen i cockpit med en skrikande mongolisk man. Kör vi Mustang slalom? Det gick vingen går under. Vingen går under. Jesus. Lite dyrt kött. 37an i ett nötskal. Ja, jag kör ut för det. Jag har robot 24! Don't try it! Ja, men du kommer ju förbi på ytten där på banan. Ingen annan som ska pröva slalom? Ja, det är nog bra. Jag kör om mig där Vision som ligger före mig. Eller i och för sig, det spelar ingen större roll. Vision ligger före mig? Eller Vision ligger före, det är Skippy som ligger bakom mig, just det. Ja. Ja, då är det ju rätt. Då var det jag som gjorde fel, sorry. Ingen fara. Hoppas att det inte hackar upp igen här bara. Vi får hoppas. Det går nog. Tänk på trimmen när ni ska lyfta. Mm. Vi känns du ute höger nu eller? Jag är vänster. Där kommer vi skjuta där. Ja, just det. Mm. Då så, då är jag med. Då så att han, vi är redo. Har du navigationen inprogrammerad för brytpunkten? Jag har nog inprogrammerad för någon brytpunkt i alla fall. Ska vi gå rakt mot B3 nu då i sådana fall? Jag föreslår det med tanke på att vi har lite brådis. Den där konvojen lär dyka upp närheten av stridsområdet snart. 2. 5 är redo. 3 är redo. 4 är redo. 2 är redo, rör sig. Och stängarna håller på att anfalla något mål någonstans. Mer detalj än så har jag inte. Ja, där är det. Det är Mustanger, så. Ah, fuck. Shooters bryter. Så att jag kommer undan och ger dig lite spelutrymme. Men jag svänger inte bara så. Där, jag ser dem. De är på väg ut ur själva dalgången nu. Nej, varför har inte någon visuellt på det än? Fan, jag kan inte... Jag kan gå in för anfall så att ni ser ett ser en explosion. Gå in för anfall just nu. Okej. Okay. Jag kan inte identifiera... Det ser ut som stridsvagnar, men jag kan inte... Shuro kommer in bakifrån konvojen. Förbereder robotskott. Tanken är att försöka... Jag ska komma in bakifrån också nu. Okej. Okay. Jag har inte visuellt på dig, men jag kommer ligga i en svag dykning. Jag är lite orolig över att jag inte ser dig, men... Ja.
Jag ser ingen av er just nu. Jag ser det, jag ligger på din... Robot iväg! 3, eller 9 är jag. Robot iväg. 9 hög. Träff! Mitt i konvojen! Miss. Konvojen är skingrad, jag säger det igen, konvojen har skingrat sig. Är du på den här vägen eller? Jag kommer in ifrån... från väster. Det vill säga bakifrån konvojen. Sure, du kommer ta varvet runt och sen komma in bakifrån när jag har tagit varvet runt. Skott kommer. Träff. Snyggt. Eller det var inga stridsvagnar, det var lastbilar. Tror du kommer in bakifrån från bergen? De kom från bergen. Ja, de är i den här dalen va? Man måste som gå in i dalen. Ja. Vem är det? Ja, jag håller... Vad heter du? Jag är inte med. Ja, jag såg att du stack iväg men jag... Ja, försök. Det är ju en väg som går där i... Ja, jag har vägen. Robot. Spanar av dalen här. Ja, jag har det. Jag har det. Miss. Du är på väg ut. Ah. Wizard 1-1. Det är väldigt lågt där. Request bogey dope. Vad har vi för lufttryck här? 967 tror jag det var på... 967. På kneeboarden. Ja, så 967,5. Tack. Men det är kanske inte riktigt där vi är någonstans heller. Nej, vi har ju flyttat lite på oss. Jag spelar med Headtracker, Track IR. Track IR 5. Så det är inte VR. Åh oh shit, det fick stall. Är det du som är så lågt, Mission? Nej, inte det. Nu går jag in från norr ner mot konvojen. Okej, okay, jag ser dig. Jag kommer in från från väst här. Springfield 1, Tally AAA, Edward 3, 1, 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 tror jag fel, fan, fel lufttrycksinställning. Det går med. Jag skulle vara glad man kunde få syn på den där kanske kommer. Men den är på väg in i, är den i dalen? Den befinner alltså sig i dalen, så den... det är liksom ett litet bergsmassiv som ligger mitt i dalen, som ligger mellan. Ser du vägen? Ja, jag ser vägen. Det är en liten by inne i dalen där, så att säga. Nej. Vänta! Det är en liten dal, det är inte den stora dalen. Det är en pytteliten dal. Vägen går genom ett pass mera. Det är inte en dal, det är mer pass. Så här i efterhand kanske vi borde vänta tills konvojen kom ut på lätten, men... Ja, men det här är ju skitbra sån här koncentrerande punkt, andra sidan. Ja, de kan ju inte dra iväg åt sidorna, det är bra. Det är liksom, i den stora dalen så är det någon som har spytt ut en massa berg med... mitt i, och så går det liksom en väg. Och jag tror att jag är på väg in i den, men jag kan... E3 har rapporterat in flygplan, men de var inte nära oss, så... vi får helt enkelt vänta och se. Ja, vi spanar på här. Tror du kommer in bakifrån? Jag hittar inte av någon. Målen verkar vara bilar, Humvees.
Nu är på väg in i den här lilla dalen här. Det måste vara det. Kör på väg ut. Ja, du kan ju inte missa dem nu för de är ju rakt framför dig typ. Ja, jag ser bara fåtal bilar här på vägen dock, men vi ska nog... Ja, de är inte... De är ju... ...vägen, men... Wizard 1-1, in field. 1-2, request bogey dope. Nu har vi sett på rik... Ja, nu ser jag dem. Jag var fan inte med förra gången. Skipper går in med Akan. Puffin passerar över, men jag går inte in. Jag går högt. Nej. Det ser ut som att kör in i hans. Kör på väg in mot målet. Vad nära. Va, shit, jag var inte. Lite väl nära, va? Airfix kommer in från väster. Snart på väg ut. Jag tror att mina kulor bokstavligen träffade på ena sidan och lämnade fordonets oskatt i mitten där, alltså. Ah, fuck. Ja, jag går in längs med vägen. Jag kommer att sikta lågt. Shooter går in för ytterligare ett pass bakifrån konvojen. Lite berg- och dalbanan sväng över det här, men det får funka. Ja, det är Winchester. Höll nästan på att hitta honom. Puffen kommer in. Asså? P-51 har avslutat jobbet med den södra konvojen i alla fall. Skipper går in efter Puffen. Wow, för nära. Oh shit. Nej, det här går inte bra. Dina blyduschar vi ger i alla fall. Och Airfix rullar in från... Wizard 1-1, in field. 1-2, request bogey dope. Enfield 1-2, Wizard 1-1, bra 303-460 at 8000. Okej, vi har ett lufthot som antagligen kommer närmare. De var på 70 för ungefär någon minut sedan. Nu är de på 60 och de är hot. Bara så att ni är uppmärksamma på det. Så de som är Winchester håller utkik efter fientligt flyg. Jag gör det. Shuro går in, kommer från ljusa bergen. Vilken riktning sa vi att bad guys har på vägen från? Flygande bad guys? Ja. 302. Om ni vill ha in AWACS så tryck bara in ettan på radion så kan ni snacka med AWACS själva för övrigt. Jag ska testa. Men det kommer, då kommer den övre radion alltså. Den övre radion, knappen ovanför B. Ja, men jag hittar inte... Vänta, Adder, vad var det? Varför är den på väg in? Jag får inte fram någon AWACS. Wizard 1-1, in field. 1-1, request bogey dope. Oh, ett berg till. Wizard 1-1, in field. 2-1, request bogey dope. Jaja. Ah, fan, jag glömde att rapportera in mitt anfall. Ledsen för det. Wow, för nära. Kör du på väg ut. Wizard 1-1, in field. 1-2, request bogey dope. Jag fick på väg in längs vägen från väster. Egentliga flygare håller avståndet 60, men nu är de flanking. Egna mustanger på väg in. Jag säger igen, egna mustanger på väg in.
Det är taget. Skippy kommer in och står. Konvojen rör på sig. Springfield 1, tally ammo at bullseye 312, foot 80. Och shooter är Winchester. Söderifrån. Shooter lämnar plats. Ja, jag är nära, jag är på touchdown om 10-15. Ja, jag som ligger framför dig så att du vet om det. Om inte det här går, jädrar vad det blåser. Shooter på marken. Reverserar. Frågan om det här går bra. Bra. Springfield 1, kill ammo at 313 for 80. Oh, shit, bomfritt. Ja, du var lite nära där, ja? Jag tyckte jag såg att det var någonting där, tänkte jag. Jag håller vänster... Vänster på... Du såg inte att jag landade precis innan dig, eller? Nej, faktiskt inte. Jag missade det. Det var en miss. Från min sida helt enkelt. Den landningen vi gjorde Airfix. Puffin av banan. Vi kör 15 sekunder ut. Ja, jag går in. Fast det här visste vi ju att vi var på vägen samtidigt så... Jo, sen att vi inte sov varandra, det är en annan sak. Du är nere på 25% bränsle. Ja, du menar den här landningen? Nej, den vi gjorde mitt i natten. Ja, ja, du, okej, den. Ja, nej, just det. Ja, det var lite kul att se på TacView sen. Du måste ju översköta mig som fan. Ja. Ja, ja, jag hade lite mer bråttom till det. Jo, men jag brukar hålla högre hastighet. Det är inte först jag kommer vid banänden som jag får ner hastigheten till, liksom, får ner fenan på... Vad fan? Nu vart den att aktivera den aldrig. Alltså, reversatorn var på, men jag vet inte om jag fick ner noshjulet eller jag. Vi får läsa haverikommissionens rapport. Gud vad ledsen jag blir. Ja, jag tänkte säga förut att ja, men vad bra, vi har inte haft något haveri den här gången, men jag tänkte jag väntar. Bara det faktum, bara det att du tänkte det jinxade stackars Vision. Men nu. Titta på mitt flygplan nu. Wee! Där kommer en huvud flygande. Och den kommer tillbaka också. Får vi se en katapultstol också då? Nej, det får vi inte. Nej, den är... Och där brinner det. Det verkar ju vara typ för orkan. Regnet går bara helt ute. Eller vågor. Det här var riktigt sned. Man kommer in på det här som man har sett flygplan göra ibland. Så farligt var det.